Hej på er och välkomna. Jag tänkte visa hur man gör ett uterum och spar det så att folk kan ladda ner det. Då börjar jag med att göra en fyrkant här. Och man kan göra vilken modell man vill, alltså, men nu ska jag göra den fyrkantig så här. Och det är för att det ska vara som ett rum. Och då börjar vi med golvet. Och då har jag tänkt att jag ska ha den här rustika sandstenen. Och sen en öppen spis här. Den här modellen som följde med djungeläventyret. Det är så att det hamnar innanför här. Så. Vi ser om jag ska ha den där färgen eller om jag ska ha någon annan färg. Men den där tror jag att vi tar. Och sen tänkte jag faktiskt använda mig av de här utemöblerna som följde med. Också årstider. Finns det en färg här? Vi ser vilken som passar bäst utav de här. Nej, jag gillar faktiskt den här gröna. Finns det en soffa i den också? Tyckte jag att jag hade det här någonstans där. De ska jag ha. Då vill jag ha dem så här. Lite snett. Jag har två stycken där. Hur blir det där då? Så. Och så de här fåtöljerna då. Det ska vara två stycken här. De behöver ju inte vara så där. Precis i enligt rutmönstret tycker jag. Kan vara lite så där hur som helst lite grann. Så ska vi ha ett soffbord. Ska vi ha den runda som ser som är som ett akvarium samtidigt. Nej, jag tror jag väljer en annan. Jag tar den här. Den där är fin. Vi ser var den hamnade. Jo, men den hamnar väl bra. Så där bara. Då ska vi se så. Och en lampa. Jag gillar, vad är de? De här ljusen, stora blockljusen tycker jag om. De vill jag nästan alltid ha någonstans. Här får man ju tänka på att även det kommer ljus även från den öppna spisen här. Och sen vill jag ha ett litet bord, ett extra bord där. Ska vi ta en sån där. Sätter den här mellan de här två. Så. Där kan man ha någon blomma. Av något slag. Till exempel en sån. Och sen finns det ju så jättefina uteblommor, uteväxter nu ifrån. Som kom med årstiderna. Den här tycker jag är så vacker. Och så tar vi den här på andra sidan där. Så vart hamnar den nu då? Den där. Så, nu vart den här lite onödigt stor
från det här hållet. Så, och sen ska jag ha ett staket runt bara. Och då tar jag nog den här Får se nu vilken skulle passa här. Ska jag ta den här som följde med årstider också. Tar jag den. Och sen den. Hamnar den där rätt nu då? Jag måste titta uppifrån. Så jag ser ordentligt. Så. Och sen vill man kanske ha en grill här. En rejäl en. Sån här modell större. Nu finns det ju inget matbord här, men de kan ju sitta där i sofforna och äta. Ja, och sen så ska vi sätta dit en liten sophink, för det brukar de alltid behöva ha ute så här. Ska vi ta en sån här vanlig. Ställer vi den där borta i hörnet. Och så hade jag en idé om några såna här puffar. Passar de här? De är så himla fyrkantiga, men de här är ju också fina. Sätter dit en sån där. Så där. Och så lite mera ljus behövs det ju. De här ger så jättedåligt ljus, men de är ju fina, va? Men de är ju inte så väldigt ljusstarka, om jag säger så. Vi hittar på något annat där bakom då. Kan man ha de här? Kanske inte passar just när det är det här lite mer moderna stilen som jag har här. Tror vi tar bara såna här raka ljusa. Ska vi se här. Sätter en här vid grillen här så att man ser. Och så ett par här bakom. Och så en här. Någonstans. Så. Så där. Sen kan man ju hålla på här och dekorera och kanske sätta en matta. Och då finns det ju de här mattorna som följde med just med. Men titta, där är en sån där härlig. Vi tar den. Den här matchar. Ska se hur stor den blir. Det kan man väl ha. Flytta lite på den. Så den inte står på mattan. Så. Och så vill jag ju spara det här. Då markerar jag hela den här. Och klickar här på spara rum. Den här ska heta grön oas. Och då väljer jag här utomhus. En beskrivning, en lugn plats för vila och avkoppling. Så. Och sen kan man ju ändra från vilket håll den ska synas där i galleriet. Men jag väljer den här. Den tycker jag har varit bra. Och så väljer jag dela rum till galleriet. Så. Då hamnar den där. Kan man titta på den. Sen kan man även ställa ut den i sin profil. Så att folk som
följaren kan se den. Och då kommer den här även att finnas i mitt bibliotek. Och jag gjorde faktiskt ett provexemplar här tidigare och den ser nästan lika ut men lite annorlunda. Så, då säger jag tack och hej för mig och så får ni ha en skön sommar. Hej då!